Hej, här sitter vi och är fridagsfina och ska ge fem tips egentligen om hur man undviker att rekrytera med magen i teknikrekryteringar. Inte helt lätt och många som faller i den här fällan faktiskt. Ja, verkligen. Om vi börjar med första tipset, vad kan det vara? Alltså det första som är bra att göra är att sätta sig ner med liksom rekryterande chefer, kanske de från teamet och verkligen så här, ha ett strukturerat möte kring kravprofilen. Vad är det för kompetenser man eftersöker? Vad krävs det för att liksom utföra den här rollen på bästa sätt? Och vad händer sen? Det där kan ju ändras över liksom under processen eller någonting man... Ja, alltså vi tycker att det är ganska bra att man får låta det ändras. Att man kan jobba agilt ifall det är så att man kommer på att ja, men det här behöver vi också. Eller vi har fått ett nytt projekt nu. Så att det ska man ju alltid kunna göra. Men tyvärr slarvas det ju ibland väldigt mycket med det här. Så att det är ju bra att man bara har det här mötet. Sätter en tydlig struktur för vad man söker. Så att man kan påbörja rekryteringen på bästa sätt. Kanske att man har en gemensam bild under hela processen. Ja, så att det inte blir några missförstånd. Nej. Tips nummer två, vad kan det vara? Ja, det är ju att använda sig av en kompetensbaserad intervjuguide. Och vad det är ju att... Svårt ord. Svårt ord. Men det är just att så här, jag ställer frågor som får kandidaten att ge exempel på när de har uppvisat den här specifika kompetensen. Ja, det finns massa litteratur om det här, om man är intresserad. Så absolut. Väl värt att titta på om man är intresserad. Och det är inte så krångligt att göra heller. Det är ju liksom så här, du utgår från kravprofilen när du skapar den här intervjuguiden. Så att... Det går att göra och det är bra. Ja, sista, nummer tre. Ja, nummer tre är ju att använda er av rätt typ av tester och förstå varför man använder sig av typ av test. För att oftast kan det ju vara så att man bara slänger med tester i rekryteringen, det ser bra ut och man liksom... Men... Hur vet man vad som är rätt testar? Det liksom, finns ju så sjukt mycket olika testmarknader. Och då handlar det tror jag om att verkligen utforma varje rekryteringsprocess olika. Till exempel för oss är det ju vanligt med att vi rekryterar utvecklare och då har vi... Tycker vi att det är väldigt bra att ha ett väldigt så här analytiskt, logiskt test. Men också att man varvar det med någon typ av case. Där det är ett kodprov eller visar på en utmaning man skulle kunna ha om man börjar jobba på det här typen av företaget. Så det blir liksom en känsla av hur det är att jobba där. Just det. Och även här finns det organisationer som utvärderar de här testerna. Och det kan vara det är absolut bra att titta på de som får bra poäng där. Internationella organisationer och svenska organisationer. Fjärde tipset. Det är att undvika att gå i de här enkla fällorna som är, jag har pluggat på KTH, därför vill jag bara ha kandidater från KTH. För att så funkar det inte. Typ att rekrytera sådana som sig själv. Liksom. Ja men precis, gå på magkänsla med andra ord. Det finns ingen korrelation som helst med utbildning och hur man levererar på jobbet. Så att det måste vi sluta konstaterande. Med. Tråkigt konstaterande. Hur mycket tid man har på sin jävla utbildning. Ja. Nummer fem. Nummer fem är ju att se till att du bygger upp en process som har rätt typ av verktyg så att de tillsammans ger en högre korrelation för att personen som du anställer faktiskt kommer leverera. Så en sammanhållen process som det finns en tanke med liksom, är värt mycket. Liksom. Till exempel kompetensbaserad intervju. Guide blandat med case-prov blandat med liksom strukturerade intervjuer. Det är vanligt, för det är väldigt vanligt att man kommer när man har kanske 4-5 steg, men i praktiken är det bara 5 likadana steg. Alltså 5 personer håller ungefär samma intervjuer och säger så, vilka är dina styrkor, vilka är dina svagheter, och så står man där, vi vet inte mer efter steg 4 än vi visste efter steg 1. Liksom. Så det tror jag att det är en jätteviktigt råd. Stort tack Emma! Tack, ha en trevlig helg!